Med Oasen mot Asen, eller hur Oasen i november 79 öppnade sitt kulturhus i Rågsved och sen blev utslängd av polis och byråkrater. With Eden. Yeah.
tillbakablick i tiden till en gång när tv-tittandet så var lite annorlunda, obetydligt annorlunda. Svanlivet i skärgården och slutligen en direktsändning från Rågsved. Moderata ungdomsförbundet ockuperar sedan klockan 9.00 lördag morgon polishuset. Detta för att kräva hårdare tag mot nedbusningen i tunnelbanan. Moderata ungdomsförbundet har bjudit in ett antal artister för att lätta upp stämningen. Medverkande bland annat Abba, Karl Urbans, Lasse Berghagen, Rolf Björling, Hasse Tellemar och Bosse Larsson från Nygammal. Och... Vi tänkte vi får inte ställa upp på en intervju. Vi tänkte höra vad ni gör här. Får inte ställa upp på några intervjuer. Ja, men liksom någon mening måste det ju finnas liksom bakom dig själv. Det är inte bara vaktbolaget som styr. Men du måste ju ha någonting själv att säga till honom. Visst, men vi får tyvärr inte ställa upp några intervjuer. Varför inte? Vi måste först gå till ledningen. Vadå, du... står inte ni för det ni liksom sysslar med i ert yrke? Jo, självklart, men vi får i alla fall inte ställa upp några intervjuer. Det måste man ju få för att man står för det man gör. Får inte. Man har inte sagt klart ifrån. Skulle du vilja ställa upp en intervju? Ja, om jag får, om ni har tillstånd av ABBA. Vi lämnar orosmomentet Rågsveds tunnelbanestation. SFF tunnelbanekommando. Det var 2,5 år sedan.
Så vi samlades och började snacka om grejer. Och att vi bestämde oss för att vi skulle ta över lokalerna, men liksom vi valde då ett sätt att man då skulle liksom gå den byråkratiska vägen, så att säga. Varför kan du stänga då? Lundbacksintall. Ja, vi valde alltså att man skulle gå den byråkratiska vägen. Och det har ju visat sig liksom efter 2,5 år då, där vi har gått igenom alla instanser bland politiker och folk då från medborgarrådet och politiska föreningar här ute och sådär. Liksom så har alla då visat sig vara jävligt positiva till grejen och tyckte att det varit jävligt bra att vi har försökt att fixa någonting, men liksom grejen är att alla har sagt att de är positiva, men det är liksom ingen som har gjort någonting positivt för oss, alltså. Ja, några få undantag liksom. Frågan är om man inte skulle rekommendera andra förorter kanske att gå ner och slå sönder hela centrum 2 veckor i rad och sen så ska det inte vara någon snack om att få lokaler. Båda de här personerna jag talar med, de andades rädsla och försiktighet. Vi tackar dem. Om det inte är enklare att ge dem bara själva. Det står ju alltså programförklaring i flygbladet, det räcker ju. Det finns ingen anledning att hålla på fnasken på pressen. Ja, de kommer ju att kunna ställa frågor och det kan vi komma överens om då, att ingen säger någonting till pressen. Utan att alla säger så att vi har utsett några stycken som har vårt förtroende att säga någonting. Om inte vi bestämmer det, så kommer ju alla och kommer ju liksom snabba människor och frågar enskilda. Och sen kommer de att citera och dra ut citat och lägga upp det som de själva vill. Va? Men om alla säger att jag har ingenting att säga utan det är pressgruppen. Och ska ni ha några citat eller ha några uttalanden från Oasen så är det... Är det just de som har förtroende att säga någonting som gör det? De kan ju inte liksom börja rycka citat och rycka uttalanden ur luften. Va? Då går det ju verkligen att sätta dit dem för pressen. Det är det de gör. Ja, men då går det ju att prata med 400. Så rycker de ut säljbara citat och sen sätter de en klatsch i rubrik ovanpå hela tiden. Ja, men det är inte vad fan. Det är en 8-9 tusen människor som bor här. Som är skrivna här. De kommer lite efter jobbet eller? Ja, i stort sett. Och sen är de här oasen här som är
pratar om det. Det är ju folk som har vuxit upp här. Sen de var barn då. De flyttade som barn här. De har vuxit upp här. Och de flesta, de bor ju kvar här. I Rågsved. De vill ju bo här i Rågsved. Det är liksom känns hemma. Det är inte så konstigt med det. Ja, det är ändå matgruppen, säger jag liksom. Jag bor i Rågsved. Ja, jag gör det Rågsved. Ja, men jag har ju sina kallade kamrater. Vänner här då. Personligen så har jag ju en egen sport också. Jag borde flytta över till hemmafjällare igen. Här har inte med här i isoleringen. De bor här också. De bor här också. Hjärtligt välkomna till Sportnytt. Vi är här idag att ha en man här i studion med oss som har varit med i Vasaloppet 20 gånger. Det otroliga med den mannen, han har aldrig kommit i mål. Vi tänkte ha en intervju här med han i direktsändning. Ja, Karlsson. Ja. Ska vi fråga, hur kommer det sig att, hur långt har ni kommit i det bästa loppet? Jag har inte kommit mål någon gång. Har du kommit i mål? Jag kan inte svara på det. Men, hur långt har ni kommit i det bästa loppet? En par meter. Vad har hänt i varje lopp? 20 gånger alltså. Ni borde ha kommit i mål någon gång. Ja, det kan vara vallan. Jag vet inte nog. Jag har fått en del tips, men det är inte helt. Siktar ni på nästa års Vasalopp? Jo. Ska ni komma i mål då? Jo. De säger det. Ja, och det var allt från sporten idag. Kommer en kommunfullmäktigeledamot som heter Sven, eller ja, Hansson. Och ordföranden i Rågsveds sosseförening, Gerd Engman, hit ner och började gappa med Helge, och sen blev de så snea så de gick över till mig, va? Och så gappade han på mig i 2 timmar. Det ska ju fan nu göra sådana där saker. Vad är det jävla? Vadå, var det helt omöjligt? Men det var alltså den Ove Hansson som för två år sedan lovade att ta upp Oasens problem och lokal fråga så att säga i fullmäktige.
som efter två år återvände för att behöra sig om varför det hade blivit en ockupation. De frågar om alla som är intresserade vill komma ner till Katrineholm helgen, vad blir det, 6-7 december, någonting sånt där. För att där diskutera haschförsäljningen här i Rågsved. Därför att de har tydligen kommit överens om att försöka starta någon sorts diskussion om det. Alltså. Så att det kommer att gå bussar ner, eller ja, det kommer att gå kanske 3 folkmansbussar ner till Katrineholm den helgen. Och steget till att vara trög, att sitta flera meter på, läsa fantomen, och inte haja någonting, för jag är hög, jag är hög, jag är hög. Jag är så förbannad hög och så förbannad trög. Att vakna upp till karvan av en svettig kropp, trevar efter prylarna. Varför ta ett bostadslån när man kan bo i skogen? Varför kämpa som ett fån när ingen ändå är en trogen? Svek och hat, brist på mat, pengar, knarket, spriten. Vad är det att leva för? När folk dör av skiten. Här ser Rågsved idag ut 1990. Olympiaden ska snart börja. Mycket folk som vandrar in och ut. Där borta har vi 300 meters löparen där med gula mössan. Hon har tränat väldigt hårt. Och vi ser hur det har förändrats. Folk har blivit större. Och folk har gått bort. Hej på dig. Hej. Vi skulle gå ta och zooma in glasmästaren där borta. Prata lite med honom.
ikväll. Du är med in ikväll. Lärna, du är med. Du är med. Men inte gör, vi går in och fortsätter mötet här. De som tycker att det är viktigt på ett möte får väl fan hänga med. Jocke, du med? Vad tycker du, Benke? Det är så jävla dumt. Jag kan få lite lugnt. Nu börjar hända saker i Rågsved. Nu är det på gång. Nu samlas alla för den sista avgörande stöten. Och vi är många. Vi är många. Nu går vi in. Nu går vi in. Nu är ockupationen startad. Abavakter, vi behöver inga. Polisen är på väg in. Vi mobiliserar. Vad vi ser nu är poliser. De står och avvaktar. Jag tror inte de vet riktigt vad de tänker göra. Vi själva. Vi är fortfarande här inne. Också har vi liksom visat våran grej nu. Vi har ju varit här ikväll. Jag tycker att vi ska vänta. Jag tycker att vi ska vara kvar här ett par timmar till. Och liksom. Ja, men det kanske inte är så många som kan göra det, eller? Jo, men man kan ju stanna hur länge man faller, liksom. Jag vet inte, om de är här och låser in grejen i morgon så gör vi samma sak i morgon. Så kan man göra. Ja, här står vi nu inne på, eller vi står på gränsen. Här inne har vi Oasen och här har vi också ett fritidsgård. Och jag tänkte fråga Lasse här om han visste någonting. Vilka är det som har slagit upp det här gallret som vi nu står och hänger på? Stockholmshem. Det är Stockholmshem. Varför har de gjort det? För att vi ska få komma in i lokalerna. Varför får ni inte komma in i lokalerna? De ska rivas, ska det byggas sommar inne. Är det några här inne nu? Är det tomt? Det är Securitas där inne. Hur många då? Det vet jag inte. Förut hade de 3 stycken, så hade de 2 snutar utanför hela tiden. Så nu vet jag inte. Hur mycket kommer det här att bli om man skulle liksom vakta det här ett par veckor eller ett halvår? Uppåt 1 miljon. 1 miljon kronor. Skulle man kunna få många tårtor för? Många kulturer. Många. Yeah.
som är viktigast. Och vilka skulle annars vara viktigast i det här samhället? Imorgon den 16 september, då är det den här stora nationstävlingen. Och då hoppas vi att inte någon av er här nere ställer upp på den. Det är då svenska folket ska utse en person som ska bli deras förmyndare. Det kallas demokrati eller folkstyre. Men istället att träna sitt röstkort, det är större frihet än att besöka etablissemangets vallokaler. Ni måste ju haja att varje röst i valurnorna är som ett dasspapper emot ett Sveas arsle. Jag tycker ni ska låta henne torka sig med fingrarna. Ögon som inte kan se får inte krossa illusionen. Öron som inget hör, öron som falsera. Thank you.
His lawyer said the reason for Whelan...